Släpp kraften i attraktion, psykologitricks du kan använda från och med idag. I spelet kärlek och attraktion gör subtila detaljer ofta stor skillnad. Här är några psykologiska råd om hur du kan attrahera någon du gillar. Har du insett att folk kommer att gilla dig mer om du tänker på dina handlingar? Detta är ett omedvetet knep som bygger en förtroendefull relation och får den andra personen att känna sig bekväm med dig. När du träffar henne, le uppriktigt. Det är inte bara ett riktigt leende. Det gör dig inte bara mer attraktiv utan lämnar också ett mer positivt första intryck. Glöm inte att ett leende är smittsamt och avsevärt kan förbättra en persons humör. Ge dem en unik komplimang och få dem att känna sig speciella. Acceptera inte typiska komplimanger. Alla älskar en översvallande komplimang som får dig att sticka ut, så experimentera med komplimanger som är personliga och omtänksamma. Var inte för avslappnad! Det ligger i mänsklig natur att uppskatta det ovanliga. Så se till att ge ett utrymme! Det handlar inte om att spela spel, det handlar om att upprätthålla ett friskt självständigt sinne. Låt oss tänka på varje detalj! Att komma ihåg de små sakerna de delade med mig skickar ett tydligt budskap. Du lyssnar, du bryr dig, du bryr dig. Att göra det kan avsevärt förbättra din attraktionskraft. Kroppsspråket är otroligt kraftfullt. Håll ögonkontakt under samtalet. Täck ansiktet när du talar. Rör sedan försiktigt vid dina armar och axlar. Dessa tecken kan öka känslor av intimitet. Låt oss använda humor. Att få någon att skratta är ett bra sätt att locka någon eftersom det frisätter humörhöjande hormoner. Det visar också intelligens som många tycker är attraktivt. Visa dina svagheter. Ingen är perfekt och att låtsas vara perfekt kan vara tröttsamt. När du ser dina egna brister hos någon föds tillit och en djupare anknytning föds. Brinna för något! Passion gör människor intressanta. Och att visa din passion för något kommer att göra dig mer attraktiv. Visa att du har ett liv utanför förhållandet! Äntligen något verkligt! Det finns inget mer attraktivt än att vara verklig. Om du inte gör det kommer den andra personen att känna till din ouppriktighet. Kom ihåg att dessa psykologiska knep inte är manipulationstaktik, utan strategier för att förbättra din relation med den verkliga världen. Om du använder det väl kan du attrahera den person du vill ha. Tack för att du tittade! För att se mer sådant här innehåll, tryck gilla och prenumerera.